13,14 serien. Funktionen f definieras av formen y. Nej. Den vill inte. Nej. Y är lika med. Nu vill den. 1 genom x subtraherar med 4. Rita funktionens graf. Så jag har min skärm här. Jag använder... Vad använder jag? Casio FX9750. Som vi kollar på graf där. Så har jag 1 dividerat med x är x sådär. Det är stort x. Inte gånger. Många elever skriver gånger där. Så har vi den nu. Och sen draw. Som ni ser här. Ser ut så här. Och frågan är. Förklara varför. Nej, ange definitionsmängd. Som ni ser här kanske det går. Långt, långt, långt där. Det går långt där. Det går långt där. Det går långt där. Och så jag skulle svara på den frågan. B. Frågan blir definitionsmängd. Som ni ser här i grafen, så alla x, men, ska vi skriva här, alla x, förutom, x är 4, varför det? Därför att den här blir 0, det går inte. Även i grafen så ser ni att det går inte, den går inte i 4. Den når inte 4. Så. Men. X är fortfarande. Reella tal. C. Förklara varför funktionens värdemängd. Är alla reella tal. I är lika, är inte lika med 0. Ja. Om den här. Blir jättestor. Om x är jättestor. Så har vi har en jättestor tal. Så kanske jag kan visa det. Att vi har jättestor tal. Så har vi en dividerat med. Har vi en miljon kanske. En miljard ser vi. Så det är med 4. Så har vi väldigt litet tal där. Men då har vi fortfarande inte 0. Det är nära 0. Ni kan göra så stor som möjligt så vi får se att vi har litet tal men det är inte 0. Det är därför att i är inte lika med 0. Det närmar sig bara 0 men det är inte i. I aldrig blir 0. Men ni ser här också. Nej. I grafen. Att i. När man säger 0 bara. Men i kan vara jättehöga siffror. Men det närmar sig 0 bara. Den kommer aldrig att träffa 0. Den där gränsen heter det.